Fia har fått en ny cykel och en cykelhjälm. Alla djuren tycker det är en väldigt fin cykelhjälm och en väldigt, väldigt fin cykel. På styret sitter en korg där Fia kan lägga saker. Fia lägger sin väska i korgen. Iggy Piggy Igelkott får också plats. Kaninen vill sitta i korgen han med. Sen sitter björnen och kråkan Håkan i cykelkorgen. Fia cyklar runt, runt. Taxen sitter i cykelkorgen. Och lilla katten Knappen. Iggy Piggy och björnen får sitta i cykelkorgen en gång till. Alla får sitta med Fia på cykeln. Alla utom giraffen. Giraffen är för stor. Nej, säger Fia. Du får faktiskt inte plats. Man kan leka andra lekar, säger Knappen. Men oj, vad det regnar. Skynda er, ropar Fia. Skynda er! Det var blött, säger Fia och torkar djuren. Men nu är vi torra igen, säger kaninen. Giraffen säger ingenting, för giraffen är inte torr. Giraffen gråter. Giraffen vill också åka med Fia på cykeln. Giraffen vill inte vara för stor. Men om man inte får plats, då får man inte plats, säger Fia. Alla ska vara med, säger giraffen. Alla får vara med, säger Fia. Men alla kan inte åka i cykelkorgen. När det slutat regna vill Fia cykla igen. Och den som vill åka med får sitta i korgen, utom giraffen, säger Fia. Men det gör inget, för nu leker giraffen andra lekar. Sedan vill Fia inte cykla mer. Nu ska vi gunga, säger hon och ställer cykeln mot trädet. Djuren vill också gunga. Men det går inte så bra. Taxen ramlar av. Och björnen ramlar av. Aj! Aj! Kaninen ramlar också av. Och kråkan Håkan. Iggy Piggy Igelkott ramlar av. Och lilla katten Knappen.